Så välkommen till ett avsnitt av SOFs seminarieserie som kommer att handla om lärandeutvärdering. Jag heter Sanja Magdalenic och jag är styrelseledamot i SOF. Med oss den här gången har vi Roger Orvén. Roger har en magisterexamen i sociologi från högskolan i Halmstad. Och han har i över 20 år arbetat med genomförande och användning av lärandeutvärderingar. Roger är seniorkonsult på Orvén Consulting. Nu går ordet över till dig, Roger. Varmt välkommen. Ja, tack för det. Tack för inbjudan att vara med i seminarieserie. Ser fram emot att prata mer om lärandeutvärdering och vad det är och dess användning. Jag heter som sagt Roger Orvén och presentationen är i samarbete med Svensk utvärderingsförening. Jag har en bakgrund kring utvärdering sedan flera år. Och när det gäller utbildning så har jag främst arbetsvetenskapligt program och magister i sociologi från Högskolan i Halmstad. Har undervisat en del på Högskolan i Halmstad, bland annat i utvärdering och uppföljning. Har haft ramavtal för Svenska ESF-rådet och Skolverket. Och det har blivit ungefär runt 23 år nu där jag har genomfört och har pågående utvärderingar av EU-projekt inom både regionalfonden, socialfonden och asyl-, migrations- och integrationsfonden. Annat som påverkar de här utvärderingarna i hög grad är erfarenhet från ideellt engagemang både inom pingisen och inom politiken. Jag driver en certifierad utbildning om just lärandeutvärdering och är seniorkonsult vid Orvén Consulting AB. Presentationen här kommer att prata om vad som kännetecknar lärandeutvärdering och också om olika aspekter runt och kring lärandeutvärdering, olika metoder och utmaningar som kan finnas i arbetet med lärandeutvärdering. Jag tänkte ge en helhetsbild här först. Lärandeutvärdering är en typ av utvärdering som består av olika delar. Det har liksom olika facetter, olika aspekter som alla behövs. Och de kommer in, de ligger egentligen parallellt och finns med hela tiden i processen. Men det här är som tårtbitar som man kan lyfta ut för att synliggöra delar. En del är liksom runt lärandeutvärdering, om konceptet, om förhållningssättet. Sen finns det ett antal utvärderingsmodeller som man kan använda sig av, olika konkreta verktyg. Sen finns det olika former av metoder, datainsamlingsmetoder som man kan använda, som är väldigt centrala för att få en trovärdig lärandeutvärdering. Man behöver göra en utvärderingsplan och utvärderingstrappan är ett verktyg som man kan använda som brukar ge en bra bild av utvärderingen som helhet. En annan aspekt är lärande och strategisk påverkan som på vilket sätt som en lärande utvärderare kan jobba för att påverka, bidra till påverkan i verksamheten. Det kanske allra viktigaste är just det lärandeförhållningssättet. Och när man genomför en lärandeutvärdering så finns det hela tiden i bakgrunden så finns det sättet att tänka kring lärande och utveckling. Man kan liksom kontrastera det med att sätta det mot en mer planeringsstyrd logik. I den planeringsstyrda så finns det ett tänk kring mål, medel, rationalitet. Det finns ett linjärt tänkande och verksamheten är ofta ses som förutsägbar. Och i den världen så handlar utvärdering mer om att informera och bekantgöra och klargöra de olika stegen. Medan i en utvecklingsbaserat lärande och en utvecklingens logik så
ser verkligheten annorlunda ut och den är mer komplex och den är mer rörlig, vilket jag upplever ligger närmare hur verkligheten är. Den är väldigt komplex och ofta oväntad och består av väldigt många olika faktorer och variabler. Och det kan vara så när man börjar ett projekt så har man en idé och sen får man backa och sen så kanske man gör på något annat sätt och man behöver tänka nytt. Så att utvecklingens logik är ofta det som präglar en ett nytänkande projekt till exempel. Och det är i den här kontexten som den lärande utvärderingen agerar. Det är om en lärande utvärdering följer ett projekt över tid och när man kommer in i början, man kanske är med i mitten och är med på slutet, så är den lärande utvärderingen ett sätt att stödja en verksamhet eller projekt under tiden det pågår och bidra att försöka i den här komplexa processen. Så ja, vad kännetecknar då en lärande utvärdering? Redan sagt några saker. Det finns många delar. Några exempel är att den är formativ, den är processbaserad och den sker löpande under tiden som projektet eller programmet eller verksamheten pågår. Man kommer ofta in tidigt i ett program eller ett projekt och är med att bidra i startprocesserna. Den kräver en närhet till deltagarna. Det är ingen utvärdering som görs på distans eller mer som en kanske som var mer för att man hade en forskare som satt med avskild från projektet. Här är det mer att man jobbar nära i processerna. Det förutsätter en kontinuerlig återkoppling som på olika sätt och beroende på kontext, beroende på vilken verksamhet det är, beroende på ambitionsnivå, beroende på gemensam förståelse, så försöker man hitta ett arbetssätt som där det sker en kontinuerlig återkoppling från utvärderaren. Och ambitionsnivån och engagemanget mellan utvärderaren och uppdragsgivaren är viktigt att väldigt tidigt klargöra på vilket sätt, hur man ser på utvärderingen, hur den kan användas, hur man ser på dialog och så vidare. Den lärande utvärderingen agerar i en kontext som alltid ser olika ut, men att det också finns vissa principer som är lika. Och vissa förutsättningar brukar krävas. Det krävs bland annat en öppenhet och ett engagemang hos båda parter. Det är viktigt att det finns resurser och att den externa lärande utvärderaren får stöd med egenuppföljning och att det avsätts tid för dialogträffarna och för att kunna ta nytta av den lärande utvärderingen. Det är en förutsättning också att det finns en förmåga hos utvärderaren att skapa förtroende och att kunna jobba interaktivt i en gemensam läroprocess där man matchar varandras engagemang som jag var inne på innan. Kanske en av de viktigaste delarna att kunna mötas i en gemensam förståelse av hur den här processen i just den här kontexten kan läggas upp. Sen är det i den lärande utvärderingen så kretsar jag mycket då kring lärandet och att en väl genomförd utvärdering så kan ge underlag som kan bidra till att utveckla bidra till att utveckla verksamheten. Men det är också en kontext som för med sig ofta många utmaningar och att lärandet påverkas på många olika sätt. Det finns många aspekter som kan påverka hur lärandet sker, hur utvärderingen tas emot och hur den kan användas. Det kan finnas olika intressen, olika värderingar,
olika traditioner, hur man ser på utvärderingar, hur man ser på de här dialogprocesserna, till exempel. Tradition, kultur, rutiner. I utvärderingssammanhang så kommer man som utvärderare in i en kontext med sin tradition, sin kultur. Där finns olika intressen. Det kan också finnas grupperingar och konfliktytor som kan påverka lärandet i hög grad. Det finns en tyst kunskap, engagemang, attityd till lärande. Språket är en viktig del. Finns en gemensam syn på begreppen som används kring utvärdering, kring metoder och så vidare. Så att det finns ett antal områden som påverkar möjligheten att lära kring utvärderingen. Som oftast är komplext och viktigt att ha med sig för att kunna möta uppdragsgivaren och kunna få skapa ett lärande kring utvärdering och att utvärderingen kan användas. Här är en bild på ett verktyg som man kan använda sig av. Jag säger att lärande utvärdering är då ett förhållningssätt. Ett sätt att jobba med kontinuerlig återkoppling till ett projekt, en verksamhet, ett program. Och metoder som kan användas kan se väldigt olika ut. Man kan göra informationsinsamlingar på olika sätt och en utvärderare kan komma från olika typer av traditioner. Kan kanske komma från en mer sociologisk bakgrund som min, men man kan också ha en statsvetenskaplig bakgrund eller nationalekonomisk bakgrund. Och då kan också metoderna se olika ut. Men det finns många giltiga utvärderingar som ryms inom paketet lärande utvärdering. Utvärderingstrappan är ett bra hjälpmedel för att klargöra de olika stegen i processen med att ta fram att jobba med en lärande utvärdering. Man behöver fråga sig tidigt varför görs utvärderingen. Det kan vara så att det är man behöver ett resultat från en utvärdering för att driva en politisk fråga till exempel. Man kanske vill ha stöd för finansiering. Det kan också vara att man vill lära av en metod och utveckla en metod. Och resonemang kring varför har stor betydelse för sen utformningen av utvärderingen och vilka som involveras i utvärderingen, till exempel. Vad är det egentligen som ska utvärderas? Vilka frågor är det som ska styra utvärderingen? Här kan det finnas här finns det flera hjälpmedel man kan använda sig av. Några av de vanliga är förändringsteori, LFA-metoden, Logical Framework Approach, som är en vanlig metod, en projektstyrningsmetod som kan är användbar i de här sammanhangen. Det är en förändringsteori till exempel är bra för att klargöra de olika eller logiken i projektet och hur det hänger ihop från resurser till aktiviteter till resultat och effekter. Då med hjälp av den så kan man då klargöra indikatorer och klargöra vad det är som ska utvärderas. Vilka är det som ska vara med i utvärderingen? Vilka är intressenter? Ska det kanske vara mer brukarstyrd utvärdering? Eller är det mer inriktat på projektledningen? Hur ska man gå tillväga? Är det kvantitativa data? Är det kvalitativa data? Är det intervjuer? Är det deltagande observation? Till exempel. Är det enkäter? Och resultatet. Hur
Vilket resultat förväntar sig uppdragsgivaren? Hur kan resultatet användas? Hur tänker man sig resultatet och hur kan det komma in i olika processer? Kanske behöver man det som underlag inför nya ansökningar, då är det viktigt att det kommer i rätt fas. Sen är det en systematisk process att man tittar i de olika stegen och sen går man tillbaka och försöker hitta en logik så att upplägget hänger ihop med de olika delarna. Så en del i den lärande utvärderingen är att bidra till strategisk påverkan. Jag kan gå tillbaka här lite och se. För det är i den här resultatsdelen när den lärande utvärderingen kommer till användning. Här kan man då fundera som utvärderare, vad är det egentligen som det här projektet vill åstadkomma? Vilka effekter vill man uppnå? Och att då kunna identifiera, både bidra att hjälpa projektet att identifiera effekter och också att utvärderingen kan stödja arbetet med de här effekterna. Och att det är en del i den lärande utvärderingen att kunna identifiera betydelsefulla delar för långsiktigt hållbara effekter. Så att den lärande utvärderingen i sitt arbete bidrar till att kunna förstå till exempel processer för implementering, försöka förstå hur projektet har tänkt sig vid projektslut. Implementeringsaspekten är ofta väldigt central att ha med väldigt tidigt in i utvärderingen för att hjälpa projektet att klargöra vad som behövs för att en viss metod eller vad det nu är projektet vill åstadkomma, hur det kan implementeras vid projektslut. Och här kan då en utvärderare som har erfarenhet från flera tidigare projekt och processer kan man då bidra med vad som brukar underlätta i den här implementeringsdelen. Andra delar kan vara ett aktivt ägarskap. Finns det? Hur ser samverkan ut? Är den hållbar? Finns det ett utvecklingsbaserat lärande? Detta är tre sådana här delar. Forskning visar på att de här tre delarna är viktiga för att bidra till långsiktigt hållbara effekter. Det kan då den lärande utvärderingen bidra med. Så, det var en, ja, känns som en snabb genomgång, men också en bild av vad en lärande utvärdering kan vara. Det är en utvärdering som bidrar till lärande under tiden en satsning pågår. Och med hjälp av trovärdiga vetenskapliga metoder så kan man skapa underlag som kan bidra till ökad kvalitet och som kan skapa förutsättningar för hållbarhet på sikt. Då får jag tacka för mig. Tack för att ni lyssnade. Hej! Stort tack, Roger, för din medverkan. Och tack till dig som lyssnade. Vill du veta mer om föreningens kommande aktiviteter, gå gärna in på svof.nu. Där finns ny information om vad som pågår och om den kommande konferensen i hösten 2022. Hoppas vi ses framöver. Hej! Okay.